allihopa, vi befinner oss i New York och vi har ju på våra tröjor där det står The Swedish Burger Reviewers. Vi ska testa de allra bästa burgarna i hela världen på topplistan i den här videon. Det kommer bli jäkligt intressant. Vi har Joppe och Alpen med oss. Fan vad kul. Kan det bli en bättre jury? Nej, jag känner också det. Alltså, det är, vi har sett liksom på topplistorna, inte bara de svenska topplistorna, men de internationella också. Och de ställen vi ska till idag, de är liksom etta, det är tre, det är fyra, det är femma. Jag känner att jag har tagit med mig två jävligt stabila pjäser som kan det här med burgare. Vi ska lite bestämma idag om de här topplistorna verkligen stämmer. Det är vi som är domarna tycker jag. Så att sätter standarden lite. Så att när kanske ni åker hit, vet ni var ni ska någonstans? Exakt, det är det. Vi är i New York och den bästa burgaren i hela världen som har varit på topplistan i väldigt många år, den befinner sig faktiskt här. Den heter Emily Burger. Sen har vi lite andra ställen också som är på topplistan, jävligt fet också. Det ska bli intressant. Så jag är sjukt taggad på det. Jag har sett fram emot det i flera år. Även sen vi liksom började med burgare. Någon gång vill jag testa den bästa burgaren i hela världen. Man säger oftast liksom, det här är världens bästa burgare. Men på riktigt, vi kommer idag testa den världens bästa burgare på papper. Alltså det ska den ska vara världsbäst. Den ska vara världsbäst. Men sen är ju också, jag och Samuel var i London för typ 3 år sedan. Käkade på Bleecker. Den var typ den godaste burgaren vi ätit i vårt liv. Ja, den tar fan det mesta alltså. Så vi har jävligt höga förväntningar. Och förhoppningsvis lever burgarna upp till de förväntningarna. Vi är ju liksom, vi är inga professionella. Eller jo, kanske vi är professionella. Vi är professionella. Jag är bara skeptisk. Glöm inte att tumma upp det här klippet. Subscribe jättegärna på kanalen nya. Och fan det här. Klockjäveln. Ja men verkligen, nu alltså nej, helt ärligt talat nu, vi har åkt hela vägen till USA för att käka burgare och kalorier och allt möjligt. Det här är liksom, det är ny nivå, jag vet inte om hur mycket högre där vi kan komma faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Det är svårt. Det är svårt, vi befinner oss just nu i Central Park och vi kommer börja leta burgare direkt. Nu fucking kör vi! Let's go! All right, vi har kommit fram till något som heter JG Mellon. Det här ska vara det topp 3 bästa hamburgarhaket i hela världen. De har funnits sedan 1972. Men nu kommer grejen så här. Jag och Joppe, vi kollade på lite bilder innan. Hur burgarna ser ut här och så vidare. Vad kom vi fram till? Ja, men vi är väl lite skeptiska. Puckarna är ganska stora. Det är pickles på. Pickles är lite donken för mig. Brödet såg lite torrt ut. Men jag menar, det kanske är en ny smakupplevelse, jag har ingen aning. Men lite skeptiska kanske. Men, jag tror det är så att alltså, de ser ju på hamburgare på ett annat sätt här. Vi har ju våra svenska liksom supertunna smash. Det är liksom grejen i Sverige. Här verkar det vara en annan grej. Ja. Vi får se, det kanske är skitgott. När jag kollade på bilderna på hemsidan på deras Instagram, det var samma burgare på alla bilder. Det var kött, ost, bacon och pickles på allting. Så jag vet inte, de kanske bara har en burgare. Kanske är charmen med det här. Men vi kliver in och kollar vad det går för. Vi testar. Vi tog ju den här restaurangen bara cash och det har inte vi liksom, det håller inte vi på med. Så måste vi springa och hämta ut lite kontant där någonstans. Så. Okej, vi har hittat på Wells Fargo här. Ska vi se. Hur mycket tar man ut? $100 kanske. That's American dollars, why am I fucking insane? Vem är det på bilden här? En fråga till allmänheten. Vem är det? Barack Obama. Ja, exakt. Your best sold burger. Bacon cheeseburger or cheeseburger? Okay, so let's try out the bacon cheeseburger. Så deras mest sålda är en bacon cheeseburger och en cheeseburger. Ja. Det är lite komiskt för att de har ungefär 2 till hamburgare att välja mellan. Så att det är liksom, ja. Det är som att säga att vi har en hamburgare och den säljer mest. Ja. Det finns inte så mycket att välja på. Men det som känns lite som grejen här är ju att de har ju liksom inte massa konstiga burgare. Så när man är i Sverige så är det liksom, det är tryffel och det är karamelliserad lök och det är liksom så här är det liksom samma burgare nästan. Ja, men det är ost, det är kött, bacon eller utan bacon. Och sen är det liksom någon standard lök, pickles typ. Det är en hamburgare rakt upp och ner, ingen liksom som det oftast kan bli på vissa svenska hamburgarestauranger, så här jävla tacos av hela hamburgaren. Sjukt mycket ingredienser och konstiga grejer, det är liksom, ja det är mer tacos än hamburgare. Simpelt och grisigt här tror jag faktiskt. Ingen kapten mat. Nej. Fast det var dock nice. Det var jävligt nice, men det var special. Ja, det var special. Det här stället är liksom rankat av Burger Dudes. Det är några svenska hamburgernissar som åker runt i hela världen och pass väldigt mycket i Sverige också. Och rankar burgare liksom. De har satt den nummer 3 i världen, dock var det något år sedan. Men USA själva har rankat den här till nummer 1 i världen flera år i rad. Förhoppningarna, alltså förväntningarna är ganska höga.
Ja, men vad är etta just nu? Etta just nu, det är Emily Burger. Och de har varit i några år nu. Det ska vara helt brutalt, det ser inte ut som en hamburgare. Nej, och där är vi ju om 4 timmar. Ja, alltså jag är så ruggigt taggad. Och det är ofta så här, man bara, det här är den bästa burgaren i världen liksom. Så gör man något kul hemma liksom, tror det. Men det här är på pappret det bästa. Men det är ju vi som bestämmer om det är bästa. Ja, det är klart. Alltså, så. What's going on here? Ooh. Nice fries. Åh oh, jäklar, vad spännande. Det är lite svensk hamburgarkött fries. Ja, men det är det. Okej, okej. Det är ingen dressing. Det är ingen sås. Det är ingen sås. Testa, alltså köttet måste vara saftigt för att det ska liksom moistra upp munnen. Ska man köka en raw eller ska man lägga på lite lök? Ja, men jag tror man ändå lägger på lite grejer. Det är en riktig Gordon Ramsay puck, det kan jag ja, säga. Ja, det är den är ju... Den är bättre än den ser ut. Ja, det var den. Det är den. För den är ganska mjuk. Lite så här. Ja, jag känner också lite salt. Lite salt. Ja, för mycket av det vi förväntar oss på en burgare finns inte på den här. Alltså, det är ingen dressing alls. Nej, det är vad fan det sjukaste alltså, helt ärligt. Helt ärligt. Den här är jävligt god. Ja. Och den här har liksom potential att bli stök jävla bra. Om man får in någon bra typ mayo som liksom kompletterar den här början, för köttet är dimma, det är nice, ja. Lite mer sälta. Den kan bli jävligt bra den här. Kolla stekytan liksom. Ja, exakt. Ja. Stekytan är riktigt bra där. Och osten också bra, baconet är gott. Testa en sån här pommes. De där var jävligt bra. Jävligt bra man. Satan det var. Det var krisp. Aldrig sett sådana innan. Du får ju också inte hamburgare medium rare i Sverige. Nej. Du får inte ens välja. Det är för att de är smashade så du går liksom inte få dem medium rare. Jag kan tycka att det är lite trevligt. Mm. Mm. Welcome to Crazy Town. Ja, han fick inte sin burgare som man vill ha den. Alltså så här, det här är inte alls i närheten av det vi har i Sverige. Det är en helt annan burgare. Och det är inte nivåskillnad, alltså det är bara två helt olika rätter. Jag är van med grisiga såser, mycket ost, ett tunt kött och sådär. Det här var ju inget av det. Och typ sån här lök på början. Alltså bara så här, det finns ju typ inte. Ja. Men jag tror som sagt, de här har funnits i 50 år. Och det är fan 50 år nu. Så grejen är, och jag tror att de har kört samma stil i typ alla år i princip. Och att det, de har valt att alltid hålla det så här traditionellt och samma liksom. Tredje bästa burgare? Nej. Nej. Skulle det kunna vara? Kanske, om de liksom uppgraderas lite och kanske kör lite nytänk. Nu såg vi också att de på bordet bredvid fick in majonnäs. Så att man kan ju också få det och bara lägga på hamburgaren. Ja, men vi ska smaska i oss där. Och sen summerar vi lite poäng och så vidare. Men gott, absolut ätbart. Alltså jag vet inte om jag läser fel nu. $90.50 för det här. Och då är det 4 burgare och 2 sådana här skålar med pommes. Och varsin cola, 4 cola också. Utan dricks också, eller? Så nästan $100. $100 skulle jag säga. Är inte det... 250 spänn per skalle. Ja, ingen varsin pommes liksom, men man kanske ska dela sådär, jag vet. Ah. Ja, det är sant, det var bara 2 pommes. Ja, alltså det är ju, ja. Jag tog ut $100, så det var, de får ju typ allt jag tog ut. Det är okej, det är inte brutalt, men det är dyrt. Ja, det kan vi säga, det är dyrt, men det är, ja. Men en burgare för, jag tror det börjar kosta 14,50. Så typ 130, vad fan blir det? Ja, det är 130. Liksom. Ja. Och det är väl liksom bara från burgare. Men det är bra, det är faktiskt bra. Det är typ helt okej. Ja. Det är liksom normalt. Okej, men lite snabbt då innan vi rullar vidare. Jag känner väl alltså det som stack ut för mig, alltså i mängden på det här. För det vi ska bedöma här, det är ju både början och pommes är bara lite en bonusgrej. Men jag säger, det här var den bästa pommesen jag ätit. Alltså helt ärligt. Kan hålla med. Om man ens räknar det som pommes. Ja, men det vill jag ändå göra. Ja, men det. Burgaren, alltså... På riktigt, det smakar den faktiskt mycket bättre än vad det såg ut. Jag kan tänka att många sitter där nu, aldrig det där är gott, de måste sitta och ljuga. Men det är ingen som riktar en pistol mot oss och vi är ärliga här. Jag tyckte det var bra, men det är inte riktigt det som jag är van vid och kanske typ föredrar. Så kan jag säga. Jag håller med. Det är, den är liksom inte topp 10 och det har jag käkat. Den är nog inte topp 20 heller. Liksom, så. Men den är annorlunda och det är kul. Det är jävligt kul. Mm. 2 highlights från mig. Köttet, man fick välja medium rare. Pommesen, helt brutala. Let's go to another place!
Okej, vi har kommit fram till Minetta Tavern Restaurant. Det här ska vara topp 7 i världen. De har även en Michelin-stjärna också. Ja. Så kostnadstaket på det. Ja, verkligen. Ja, jag känns att det är lite dyrt. Jag ser ju han står där inne med... Det är vita duken liksom. Ja, det är vita duken liksom. Ja, ja. Vad tror du om det här? Jag vet typ ingenting. Alltså när man ser vita duken och skriver hamburgare, då tänker man ju bara att det kommer vara lite som förra stället. Men vi får se. Ja, nej, men Michelin... Kanske lite Wagyu, I don't know. Ja, just det. I don't know. Ja, jag är ju fan sugen på det alltså. Ja. Det ligger ju lite... Alltså, det ligger helt annorlunda. Vi... På andra sidan typ West Village skulle jag säga att vi är i. Jag har inte skitbra koll, vi hoppar ur tunnelbanan och är här. Sjukt mysigt för er. Vi kommer förmodligen chilla lite mer här i framtiden. Ja, det tror jag. Så vi sitter inne på den här restaurangen då. Och de är jättehårda med att vi absolut inte fick filma i den. Så... Vi kör lite sneaky peeky, vi har precis fått in maten, beställt in två olika burgare. En Black Label och en, vad heter restaurangen? Restaurangens namn och sen burger efter. Jag hade gärna velat ha haft lite mer. Liksom. Det var lite för rå, för köttigt liksom. Black Label var... Jag tycker förra stället var bättre. Förra stället, ja. Det tycker inte jag. Ja, jag tycker förra stället också bättre. Pommesarna, ärligt, var, de var bra. Ja. Men... Förra var ju... Ja. Nu ligger det så här, vi fick inte filma någonting där inne. Eller jag fattar inte, det var väldigt hit. Det var en skitarg gubbe i kostym på oss. Och sen var det assköna folk, resten av crew. Ja, de var hur trevliga som helst. Ja, vad tyckte vi? Vi beställde in två olika burgare för er som inte fattade det. En Black Label och en cheeseburgare. Och Black Label var den dyrare varianten. Vilken föredrog ni? Den billigare. Den var lite för rökig i den här Black Label. Det var väldigt mycket kött. Det var någon lök som hade marinerat i någon... Så den heter Black Label, så jag vet inte om den kan ha marinerat i någon typ av... Jag tror det var köttet som var Black Label, men alltså ja. Jag vet inte fan, men den var lite för kraftfull för min smak. Och väldigt mycket kött. Ja, lite för blodigt kött för min smak också, om jag ska vara ärlig. Jag måste bara säga att det var... Alltså, vi fick in maten på... Alltså seriöst... 5 minuter max, alltså. Det var som Five Guys. Det var nästan snabbare, alltså. Men lite för att sammanfatta, det var ingenting jätte att hänga i julgranen liksom. Sådär, utan det var... Jag tyckte det var bättre än förra stället. Jag och Oskar gillade Black Label burgaren mer. Det här stället är från 1937. Så väldigt gammalt ställe, men det var mysigt som fan där inne faktiskt. Men hallå där tillsammans, nu är jag tillbaka hemma i Sverige i mitt rum. En liten kort stund bara, för det här segmentet är i samarbete med NordVPN. Nu kanske några av er tänker, vad är NordVPN? Eller jag vet redan vad NordVPN är, jag har sett, jag har hört lite om det. Jag kan tänka mig att väldigt många av er redan har sett och hört, eftersom många har snackat om det. Men jag lovar att det sitter någon där och tänker, vad är NordVPN? Jag tänkte berätta för dig just nu faktiskt. När du surfar på internet så vill du känna att du är säker och fri. Och det är ju oftast inte, men med en VPN så är det faktiskt det. En liten kort Storytime 2019, jag satt och livestreamade på Twitch där jag spelade lite GTA. Och sen pang boom så la mitt nät av. Vad hände då? Jo, jag blev DDoSad. Det var en kille som fick tag i min IP-adress och med hjälp av den så kunde han DDoSa mitt internet. Så mitt internet stängdes av, min router, den hade ingen internet helt plötsligt. Hur löser jag det här då, tänkte jag? Jo, jag köper en VPN. Så för ungefär 2,5 år sedan då köpte jag faktiskt NordVPN och jag har haft det hela tiden. Jag har det fortfarande idag. Skitsmidigt, skitnice grej som du kan ändra vilken server du vill sitta på. Alltså i massa olika länder, jag tror det är över 60 länder som du kan trycka på. Jag vill sitta i Finland nu, jag vill vara i Tyskland, var som helst. Och så ändras din IP vart du än sitter, vilket är sjukt bra. Du slipper internettrollen, du slipper DDoS-attackerna, du surfar fritt och säkert och massa andra grejer också. Om du vill spela ett annat spel till exempel också och möta andra som är på en annan server, men du kan inte göra det på grund av att du sitter i Sverige och har din IP här, så kan du enkelt ändra det där i NordVPN. Vart du vill sitta så kan du möta dem helt enkelt. Listan fortsätter, det är massa fördelar, det jag nämnde nu bara en liten bråkdel. Jag är ganska oteknisk av mig om jag ska vara helt ärlig, men till och med jag fattar.
den. Du, alltså, du trycker bara väldigt enkelt vart du vill sitta någonstans. Det finns i telefonen och på datorn. Jag använder det mest på datorn bara, men ska vara helt ärlig. Men jag har sett på mobilen också att det finns där och det ser väldigt smidigt ut där. En annan grej som NordVPN också har, det är sån här 30 dagars återbetalningsgaranti. Så om du känner efter 30 dagar att det här var ingenting för mig, jag behöver inte riktigt ha det här. Nej, men då så. Då löser man en återbetalning till dig. När jag köpte NordVPN för 2,5 år sedan, jag betalade faktiskt full pris då. Men nu har jag en grej till er och det är att ni får 2 års plan plus en månad gratis för 70%, vilket är sjukt bra. Det är en jättebra deal som jag önskar att jag hade way way back när jag köpte. Så den hittar ni i beskrivningen, en länk dit. Annars är det nordvpn.com/sampe. Så spana in länken i beskrivningen om du känner att du vill skippa internettrollen och surfa fritt och säkert helt enkelt. Tack till NordVPN som sponsrar klippet. Nu drar jag tillbaka till New York och käkar lite burgare, för jag är fortfarande hungrig. Let's go! Dags för frulle, grabbar. Ja, jävligt hungrig, jävligt hungrig. Nu är vi utanför Shake Shack och det här är ett ställe som jag egentligen inte skulle säga är ett wow-burgarställe. Men eftersom så många har skrivit att ni måste käka på Shake Shack så är vi här. Vi käkade i London för 3 år sedan. Vad tyckte du om det då? Kommer inte ihåg. Det var säkert gott. Ja. Ja, men det är ju... Jag är jävligt taggad då. Vi är vana att den det här är... Jag är Shake Shack och skuld. Ja, det är så? Ja, jag tror okej, men det är Shake Shack och Five Guys, det är ändå liksom så här, det ska du käka när du är i USA. De har ju Shake Shack överallt, det är, så det här är en stor kedja med andra ord. Men vi kliver in och käkar. Det blir Shack Burger. Det tycker jag också. Ja, jag antar att det är deras liksom main burgare. Double Shack Burgers. Three Shack Burgers. Yeah, double. Det är bra, alltså. Vilken stabil jävla bricka, alltså. Vi ser ju direkt här att det stekytan på köttet är ju... Det är det här vi vill ha. Det är första gången vi käkar smashed här nu. Och han hugger i direkt. Okej. Okay. Ja, det är gott. Ja, det är bra. Alltså typ $9, vad har du för dubbelburgare? Vi tog 4 burgare, vi tog en black truffle också, den är inte inräknad. Så tog vi... Vi tog 2 stycken så här cheesy fries och en vanlig fries. 4 kolor stora och en Oreo shake. Det gick på $72. Åh jävlar, den är jättemjuk. Brödet är extremt mjukt. Det är ju Martinbrödet. Om man ska roasta någonting så är det ju friesen, 100%. Har du smakat dem eller? Mm. Det var ingen nice. Nej. Jag jämför ju med GG melon liksom. Ja, det här var jävla gott. Du klämde den på minuterna så jag skämtade. Mjukt. Bra smak. Den här faller ju mig mer i smaken än de tidigare vi har testat. Känner du bra saltat var det? Ja. Det här är liksom ett snabbmåste. Det här är som, typ som max liksom. Det är det. Ja. Det här blir jävligt bra. Ja, det är liksom 80 pix för typ en dubbelburgare. Alltså sån här, de är ju skitgoda. Är det den bästa burgaren liksom? Nej. Men... Det är, jag fattar ju hypen liksom. Det är inget crispy med friesen alls, alltså. Väldigt liksom degiga. Jag tar en sån här också, utan sås på. Alltså, GG Mellon har ju 100% haft den bästa friesen. Det går inte att toppa dem, alltså. Alltså jätte... Det är också typ de godaste potatisbiten vi äter i vårt liv. Summan av kardemumman. Alltså jättebra ställe hit, går jag 100% igen. Det är bra priser, jättenice burgare, jättenice. Så tog vi liksom en standardburgare. Så friesen inte så bra, men burgare, det vi ska kolla, jättebra. Nu var de på väg till nästa ställe för att hitta Amerikas bästa burgare. Vi har kommit fram till ett ställe som är nummer 1 i hela världen. Alltså på riktigt, det här ska vara, alltså är det topplistan så här är nummer 1. Jag vet inte, hur taggade är vi på det här? Väldigt taggade. Förväntansfull, spännande. Alltså, ja. Kommer vi bryta det här nu, frågan? Ja, jag vet inte. Jag har höga förväntningar. Det är liksom... Ja, men. Så är det. Är man 1 så är man 1. Jag tror att det kommer bli jävligt nice. Jävligt nice. De har ju... pizza också. Så det är pizza och burgare. De heter Emily Burger och
de har legat på topplistan, svenska topplistan, alltså de som har reviewat ifrån Sverige som varit här, de säger att det är etta. Jättemånga i USA, så här, reviewers och andra i världen säger också att det här är det bästa i hela världen, så ja, jag tror inte det här kan få mer hype än vad det är just nu. Nej, verkligen. Och det charmiga med det här stället skulle jag säga är att det är väl egentligen ett pizzaställe. De har en hamburgare på menyn, det är det du får. Där ska du under. Oj, så det, nu ser vi. Det finns bara en? Ja. Fan, det är jättefint liksom, allt det där med liksom bam. Förlåt att jag avbröt där, men jag tyckte det var väldigt charmigt där och ja. Nej, nu kliver vi in. Nu kör vi. Jag vill äta. So four burgers. Yeah. or free. We haven't eaten a lot of burgers. Yeah, no, definitely. You got to try the burger. Yeah. Necessity. We're traveling all the way from Sweden for this one. Oh, so beautiful. Welcome, guys. Welcome. I'll give you guys a second to look over the menu, okay? Okay. You got it. Is this the best burger in the world? That's what I hear. Everyone comes here and they all say it's the best. Do you like it? I do. Yeah. Okay. I have it most every day for my break. Oof. Yeah. I'm very excited. Okay, yeah. Good. Mm. So just three of those, three Diet Cokes and one regular Coke? Yes. And some fries. Okay. Fries is included. Okay. All right. Yeah, fries will come with. Okay. Can I get you guys any starters? Perhaps the cheesy garlic sticks? Those are also really popular. Yeah, sure. Yeah? Okay, great. Sorry, good guys. Yeah, sure. Ja, men vad fan, jag tyckte det lät jättetrevligt. Fan, mer bröd. Mer bröd. Alltså grejen är så här, de som ni såg kanske, det finns en burgare på hela menyn. Och nu har jag kollat med två som jobbar här. De båda säger att det är den bästa. Det är såklart. De hade frågat Donken, hade de sagt att det här är bästa. Så det kanske inte är så bra. Men det som sticker ut här är att den är hängmörad. Och det tycker jag är lite spännande. Det ger lite kraftfullare smak. Och det är ganska mycket kött. Det är två dubbla puckar. Och de är inte smashade, så det är ganska rejält. När vi kollar på bilder, brödet. Jag vet inte exakt vad... Pretzel bun. Ja, exakt. Just det, yes. Så heter det. Jag har käkat... Pretzel? Ja, men det heter så. Ja, yeah, det är... Okej, okay, going. All right, cool. Nej, men jag har käkat en sån burgare innan, i Göteborg. The Burger Joint, någon sån här skit. Det är Stockyard Burger Joint. De har det brödet. Och det är coolt bröd. Alltså, det är helt annorlunda. Men, så vi har de här. Så det ska bli fett. Hur är konsistensen på det? Jag tycker att ytan på sjöbröd är lite hårdare, men och det är en helt annan smak. Ja, det är svårt att förklara, men vi får se alltså. Ja. Men jag tror det kommer vara en jävla pjäs alltså. Min kritik här är egentligen att det faktiskt är sås på hamburgaren. Det har inte varit på något av de tidigare ställena. Och de har sin egna speciella sås som tydligen är hemlig. Så det ska bli jävligt. Jag ska fan in med liksom en kniv där, hämta ut lite av såsen och se vad fan den går för. För det ska bli jävligt spännande. Sen eftersom att Samuel är så jävla hungrig som han är och Oskar hatar mitt munskydd och mitt öra nu flammar ut. Så har han också beställt in massa jävla cheese-grejer. Så det ska också vara gott. Men alltså, vadå, vi är i New York. Ska vi gå på någon diet eller vad fan är det? Det är klart vi ska äta. Vi äter. Är det klart vi äter? Vi äter. Nu jävlar. Alla ska äta. Det här är inte fat food. Vadå? Vad fan är det här? Det är det du beställde. Det är garlic bread. Vad är det jag sa? Jag åt det. Oh, jävlar, det luktar. Alltså, jag gillar ju det. Alltså, det här är så flottigt. Kör vi. Är det? Ja. Se det här. Det här är liksom... Oh my god. Bara en crust. Gillar du vita kväll? Ja. De tog fram. Men doppar du i tomatsåsen? Nej. Ska man doppa den eller? Ja, jävlar. Helt galet. Så jävla flottig. Och testa min här. Det är det här amerikaner gör så jävla bra. Ost. Bröd. Men de snålar inte på fettet. Nej. Eller hur, fattar du? Ja. De har så överdrivet mycket fett. De har fått ett hum om stället liksom. Att det är inte bara ett grisigt ställe med hamburgare. Det här är faktiskt en annan mat också som ser trevligt ut. De bredvid oss drog in någon sån skön pizza. Det såg riktigt nice ut. Så det verkar vara ett schysst ställe. Alltså utöver början också. Så nej, nice. Skål på dietkolan. Okej, Joppe. Mm. Vi har käkat mycket burgare i våra dagar. Ja. Allt från Donken till Demenebad. Ja. Och nu har vi rest liksom många, många timmar. Vi är på andra sidan världen liksom. Ja. På den här början. Världens bästa. Här sitter vi liksom. Här sitter vi nu. Det är helt roligt. Det här är helt jävla sjukt. Nu är det dags. Nu kör vi. Tre. Är det dags? Ja, det är okej. Okej, shit. Men du vet, när vi har tagit den här tuggan. Ja, jag vet. Då... Vad är nästa steg? Jag vet inte. Det är nu liksom, this is it. This is it. Okej, ett, två, tre.
Oh shit. Okej. Okay. Ja. Oh, okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Mm. Mm. Skojar du? Ja, det är på riktigt. Okej. Lyssna nu. Vi har käkat som fan idag. Ingen av oss ens hungrig. Men vi fortsätter att attackera här. Det är den här såsen. Alltså, wow. Det är alltså hela början. Wow. Den är greasy. Wow. Ja, oh. Satan i gatan. Vilka jävla smaker. Vilka jävla smaker. Det är en ny upplevelse. Alltså det här är liksom... Den här är inte som någon annan svensk burgare har ätit. Nej. Och den är... Det är liksom... Brödet... Helt annorlunda. Den är lite hetta. Det är liksom någon röd sås här. Mm. Hittar du aldrig i Sverige. Osten, den är lite orangeare än vanligt liksom. Köttet, man känner ju det hängmörade. Ja, ja. Wow. Kände du saltgurkan? Vad tyckte du om den? Tycker det funkar. Det funkar, ja. Det funkar. Men du är lite emot det. Liksom. Jag är lite emot saltgurka. Ja, det är så gott. Jag äter bara för det är så... Det är någon smak här i som är otroligt, otroligt god. Och jag vet inte om det är vad det är, men det måste ju vara såsen. För det är deras hemliga Emily-sås liksom. Jag skulle säga att köttet och såsen gifter sig jävligt bra. Att det är någon kombination där liksom med den här sötheta såsen och lite djupare köttet liksom. Det är någon liten hetta som du sa. Som är såhär, ja, skön. Den är skön verkligen. Och där kommer ju liksom löken. Löken och saltgurka med lite fräschör och sådär. Ja, jag tycker att det är en väldigt bra balanserad burgare. Ja. Sitter du och äter med bestick? Ja, men... Ja. Det här börjar jag gjorde faktiskt det. Jag tycker det blir lite äckligt när det är äckligt på händerna man äter. Jag äter upp med bestick. Det är någon som kommer att sova inne på badrummet i natten alltså. Nej men alltså som de säger, helt annan grej. Som sagt, såsen. Vad är det för sås? Den är liksom söt, stark, men väldigt liksom mjuk hetta som bara... Den är bara där. En linjär hetta. Lite som vilda musen på Gröna. Ja. Ja. Liksom... Lugn, lite ryckig, men roligt, lite upp och ner. Ja. Någon snurr, det händer lite grejer. Det måste man verkligen säga med den här hamburgaren. Det händer saker i munnen. Ja, och det har du inte gjort från tidigare. Det var så okej, gott kött liksom. Men här är det händer grejer. Det är intressant att börja äta. Ja. Men jag skulle inte gå så långt att säga att det är den godaste. Ja, det är så. Ja, det skulle jag säga. Och de lyckas väldigt bra. Alltså, det bästa är när du gör någonting udda och lyckas göra det jävligt bra. Jag menar, man kan göra udda dåliga saker liksom, men de här har gjort ett liksom, eget koncept och gjort lyckas väldigt bra. Något vi har glömt nu, det är friesen. De var intressanta. De är väl söt, men de var goda. Ja, alla ställen jag varit på, de har köpt så olika fries på alla. Men jag gillar den här snörvarianten. Oskar, vad tycker du om burger? Jag föredrar ju frisk och början på max alla. Nej, men det här är sjukt. Det här är sjukt. Det är helt otroligt. För mig... Jag tycker fan det här är typ bland den bästa jag har ätit. Det är typ den i London med dig, på Bleecker. Ja. Det är den och den här som är mina två bästa burgare jag har käkat i hela mitt liv, tror jag. Alltså jag tror fan det. Sen går det alltid att få till en bättre burgare. Jag vågar inte säga att det här är 10 av 10 för... En burgare kan inte bli 10. Eller vad är 10 av 10? Ja, men det vet man inte. Nej. Det är helt utifrån personliga preferenser och det är det som är problemet. Vissa som kanske, som John sa, han tycker att det inte är så gott om när mat smakar sött. Och det, ja, det gillar man inte det. Och då kanske den här var lite konstig liksom. Det är svårt att säga. Extremt svårt att säga. Men det är en burgare värd att testa. För den var verkligen något speciellt jämfört med de tidigare burgarna. De var inte speciella. Den var intressant. Det är liksom, det är det jag tar med mig. God och intressant. De andra burgarna, de var inte så här grisiga, flottiga, fettiga. Och jag tänker så här, USA liksom, jag tänker bara på flott och fett och rinnighet. Och det var det ju här. Ja. Mer sånt här när vi är här vill jag ha liksom. Så, nej, jag är... Mer än nöjd liksom, om man ska vara helt ärlig. Jag vill slå ett slag för brödet, framförallt. Ja. Brödet var jävligt bra. Alltså det var helt annorlunda. Det var liksom väldigt hårt och skönt på utsidan, men ändå fluffigt och krisp. Alltså det var bra. Ja. Sen vill jag ändå slå en liten pling för att vi har ju typ så här 5 kilo burgare och 18 potatisar i kaggen. Och vi tyckte ändå att den var god. Ja. Och det säger ju någonting.
Det är det. Det är inte jättetrevligt att käka någonting och reviewa om det är bra och dåligt när man är jättemätt. Och det fick vi göra nu. Och ändå står vi här och ger en tumme upp. Så ja, ha det i åtanke. Det kommer en komplett lista på vad vi tyckte i efterhand. Exakt. Så se till att kolla hela jävla videon. Ja. Och så tumme upp. Likea och så plingplånggrejen. Och subscriba, det är den röda knappen där nere. Och kommentera. Just det, och sen donera via Patreon i beskrivningen. Ja. 5, 5. Okej, nu har vi kommit till det sista stället vi ska reviewa. Det heter Smashed. Och det här har vi fått höra av väldigt många. Eller det har varit mest typ när vi har kommit hit att vi har sökt efter det. Och vi snackade med några konungar här alldeles. Som bor där uppe. Här bodde. De flyttar idag. Ja, exakt. Okay. Och de sa att det här är the way. Och det är bättre än Emily Burger. Ja. Det är smashat här, vilket vi gillar. Det gillar vi. Det är jättesmashed. Ja, ja, exakt. Så det är inte så konstigt. Hoppas de lever upp till namnet helt enkelt. Så nu ska vi testa lite burgare. Och det ska bli jävligt intressant. Det ser ju ruggigt bra ut på bilderna. Nästan för bra. Och det är en liten lucka som vi ser här. Och sen sitter man som i en koja här på gatan och käkar. Mysigt, mysigt, mysigt. Hur hungriga, hur sugna är vi på burgare? Jag är sugen. Jag är några öl, damm, en annan shot också. Ja. Så jag är sugen på mat. Smashat, flottigt. Bröd, kött, ost, hela paketet. Jag är en öl nere. Men nu är jag igång. Jag var på väg hit, höll på att somna. Men en bärs in och nu jävlar är det dags. Jag är en kaffe in och en noco. Men jag är alltid sugen på kalorier och burgare. Så det är väl inga konstigheter med det. All the way from Sweden. To review some burgers. Okej, okay, so I want 3 classic smashed burger. Double. And 2. Do you have fries? Yeah, you have fries. 2 regular fries and and that's all. Det här är grejen med USA allihopa. Vad ska man välja här? Alltså, de har olika. Vet du vad, de får en 20. Tjena grabbar! En är sugen på lite. Oh jävlar vad det här ser nice ut. What? Det är riktigt. Hon undrade vad YouTube-kanalen hette, så nu har vi löst en amerikansk subscriber här. Det är samma på alla. Jag tog en dubbel smashed burger liksom. Jag vet inte riktigt vad det innehåller. Men... So this unpacking video, we will show you the newly smashed burger. Oh, den är moist. Den är väldigt nice. Den är moist, kolla. Wow, vad nice. Wow, kolla. Den där meat to bun ratioen är jävligt bra. Biter den. Vi snackar yta här. Biter den. Prata. Kan vi bara ta en paus? Brödet är där, det slutar där. Ser ni liksom? Alltså den hänger ju över liksom. Ratio. Jag ser att de kör faktiskt på en muffin variant här med. Så det är ett potatisbröd vi har att arbeta med här. Ja, vad är det på med början? Ost, kött, sås, pickles, lök. Jävlar vad god. John biter köttet. Det här var bra. De lever upp till namnet, det kan jag säga. Det är inte den där Gordon Ramsay-pucken som USA är kända för, som de tror är bra liksom. Större puck, desto bättre. Absolut inte. Jag skulle säga tvärtom alltså. Och saken är, vi har ju pratat med amerikaner som är liksom... Nej, jag vill inte ha den där smash-skiten. Jag gillar, så de gillar när det tjocka börjar. Ja, det är helt sjukt. Han bara... I like that juicy, fat... fuck liksom. Åh jävlar, det går undan på det jobbet. Det är väl bara någon skön dressing. Jävligt synkt med burgare, men fan vad gott det var. Vi snackar precis om att fan, här borde man bo. Värsta burgarstället där. Sen precis bakom oss där, då har vi en barberare. Vill du fixa naglarna? Det gör du där. Vill du gå in på en jättetrevlig bar där Alpsikt tog en värst precis? Då är det där. Någonstans. Ett jättetrevligt område och fan vad gott alltså. Jag måste säga, jävla pricen var också bra. Den här såsen. Topp 3 såser någonsin. Ja, det var sjukt jävla bra alltså. Det var ingen vanlig sås, den var udda, hetta. Lite hetta. Men ändå liksom, alltså asbra sås. Hetta, så att såsen, benäs. Hetta, benäs. 2, max originaldressing. 3, den här. Max originaldressing. Pricen. Ja, men de här är fan bra. De är lite... Kanske lite svampiga. Men. Lite som tatt kantareller. Ja. Är det? Ja, lite samma konsistens. Ja. Men jag tycker ändå liksom de var... De var bra, de var roliga. Nu tänker jag att vi ska sitta och fundera lite. Och sen ska vi faktiskt komma överens om vad som var det bästa. Eller vi behöver inte komma överens. Vi kan ju säga vad var och en tycker. Men vi gör det efter vi har avnyttit våra pommes frites. En viktig grej här. Brödet är liksom, de har inte öppnat det. Här bak. Ja, just det. Det är lite intressant. Som ett gångjärn liksom. Ja, exakt.
allihopa, då sitter vi här och ska dra ett litet slutresultat på vad egentligen bäst. Vi snackade lite off cam, men vi har inte liksom riktigt kommit fram till någonting. Och det här är ingenting, vi ska inte komma fram till ett gemensamt beslut. Utan jag tycker att vi kör var och en vad vi tycker liksom. Så vi kan ju börja lite med Altsig där i hörnet. Vad säger du om allt det här? Bussigt att passa frågan direkt hit. Jag tycker nog att Smashed-burgaren som jag åt sist, liksom helheten där var kanske bäst. Medan Emily-burgaren var ju verkligen mest speciell. Alltså den var sjukt god, såsen. Pretzelbannen, det var en riktigt rolig hamburgare att äta. Så den hamnar nog kanske ändå högre än Smashburgaren. Men Smashburgaren är nog lite mer i min smak. Tycker du att Emily förtjänar att vara nummer ett i världen? Jag kan nog faktiskt se att de är etta i världen på den listan. Extremt speciella hamburgare. Det är liksom en helt annan bann, helt annan sås. Men vad är ditt resultat om du får välja någon liksom? Hade jag behövt äta en hamburgare igen, då hade det varit Emily. Är det så? Okay. Jag måste ändå hålla med Alpsig om det mesta du säger. Emily Burgaren var roligast och mest speciell. Men den som faller med mest i smaken är Smash Burgaren. Jag tror att det har att göra med att det har med kultur att göra. Att vi gillar den typen av burgare och det är vad jag är van vid. Och här verkar de gilla de lite tjockare köttbuckarna. Och det faller inte riktigt med i smaken. Och Emily Burgaren, den var lite för söt för min skull. Ja. Eller i min smak. Det blir Smash Burgaren som vinner. Men Emily... Stor eloge för att den var jävligt rolig och intressant. De har gjort någonting udda med den. Och det tycker jag är verkligen kul. Det är nästan så att jag glömde bort liksom vilka vi har käkat på. Men det är ju JG Mellon. Sen har vi det där stället vi inte fick filma på, vad det nu hette. Sen har vi Shake Shack. Smashed. Och jag till. Och Emily. Ja, det är fem stycken. Ja, vi var på fem olika ställen. Alltså, om jag får säga rankningen sådär. Och en grej som vi glömde typ ta upp här nu, det var ju priset. Alltså, ärligt talat. Men, och jag tror att många undrar vad början på Emily kostar. Det är många som har skrivit mig på Instagram och frågat. Den kostar 250 kronor för bara hamburgare. Nej, det var ju fries included. Nah. Jo, det var det. Var det? Det var det. Det kanske var det. Okej, men då är det ändå rätt argt. Ja, jag drömde 24 eller 26 dollar. Ja, så alltså, är ni här, testar absolut. Jag vill säga att Emily var det bästa. Alltså, det var som en smak, alltså det var en explosion i munnen liksom. Med så mycket olika smaker. Och de har ju en hemlig sås. Vi frågade vad är det i såsen liksom? Och det vill de inte säga. Jag har ju läst också att det är någon hemligt recept liksom. Den var nice. Det enda jag såg nu i efterhand, jag märkte det inte i stunden. Brödet var ju fan inte grillat på undersidan. Nej, det är lite dåligt. Det är lite dåligt faktiskt. Ja. Det är verkligen. Ja. Och sådär. Men, och det var inte smash. Kött, det föredrar mig hellre. Det är så här, det står ju mellan det där sista stället, Smashed och Emre. Ja, helt klart. Och sen, men jag vill dock säga att Shake Shack, det var fan inte dåligt alltså. Nej, man måste ju slå ett slag för dem. Och speciellt liksom prisnivåmässigt. Det var ju 8 dollar tror jag för en dubbelburgare som var riktigt god. Och det, om man kollar liksom prisklassmässigt i Sverige, så har vi Max och McDonalds vid den prisklassen och det är inte ens i närheten. Ja, jag vill nog säga att Emily vinner för mig med. De var jävligt bra. Smashed, det var otroligt gott också. Fries, det var någonting vi också skulle snacka om lite. 100% att JG Mellon vinner där. Störd bra fries. Alltså, störda fries. Jag vet inte riktigt vem, ingen annan var i närheten. Nej, de var riktigt, riktigt bra. Och sen skulle jag vilja säga, liksom, för att liksom lite sammanfatta den här topplistan som vi har följt av Burger Dudes, som är liksom världens bästa burgare i en topp 50-lista tror jag att det är. Där några av de här var på topp 5. Och jag skulle ändå säga att den är inte accurate liksom, enligt våra svenska smaklökar. Kanske om du liksom kombinerar alla världens kulturer, att det kanske är någon typ av gemensam konsensus om att den här är bäst. I don't know. Men vad jag gillar och vad jag tror att ni kan hålla med om är att det här är inte topp 5 burgare liksom, som vi har smakat. Alltså det är liksom inte Bapp är bättre och liksom de här i Sverige som är riktigt poppis skulle jag säga är bättre. Den här. Ja, 100%. Det känns som att ja, men det är sån där JG Mellon. Alltså, det var ju, jag la upp på Snap om det där. Alltså, jag tror det var 400-500 personer skrev. De bara, alltså, det är ett skämt eller? Nej, men exakt. Det är så här, det är, nej. Så att det är liksom inte riktigt för oss. Så. Men fan vad kul det här var då, helt ärligt. Väldigt, väldigt intressant. Vad blir nästa grej? Vi måste tillbaka till London och käka nummer 2.
Burger and Beyond, tror jag. Ja, det gör den. Och sen vill jag jättegärna testa Bleaker igen. Ja, det var ju ruggigt bra. Ja, vi kanske ses i London. Mm. Men annars så tackar vi och bockar för det här. Och glöm inte, det finns ju andra videos från resan här i New York som ni kan kolla in på. Så det är väl bara gå in på kanalen och spana runt liksom. De finns, det är Calorie Challenge och det är vlogg och allt möjligt. Så kolla in de andra videorna också om ni har tid och vill spana in mer helt enkelt. Vi har några dagar kvar, så... Ja, och så vill jag slå ett slag för burgarjakt-videorna. De måste se lite mer om svenska hamburgare och hur de görs. Och vad subsen gör på videos. Eller burgare. Vad menar du? Nu, ja. Du har helt rätt, helt rätt. Don't forget the bell icon and click the subscribe button. Like this video, comment what you think we should do next, and see you in the next video. Vill du köra en annan outro eller? Nej. Nej, jag är förbannad. Joppe mejlade den. Och är du förbannad på? Stäng av kameran bara. Men var ju förbannad. Nej. Nej, lägg av. Jag är så jävla trött på er alltså. Jag med. Så jävla skitsnack hela tiden. Ja. Jag tycker det är så jävla tråkigt hela tid för den här resan. Ja, vad du då? Jag är så jävla ledsen. Ja, du då? Du bara vill äta fett dumma grejer hela tiden. Alltså. Det är så tråkigt. Ja, hur, kan du berätta hur många knappar du har gått upp i ditt skärp? Två. Tre efter den här frukosten. Tre, ja. Jävlar vad du drog i. Du drog i halva min rätt också. Du kommer inte kunna ha något skärp i slutet av resan. Jag har ätit Alpstigs frukost, halva frukost varje morgon.